Vad är en biografi? En biografi är en bok som berättar om en eller flera personers liv. Biografier handlar om verkliga personer, alltså personer som finns eller har funnits på riktigt. Ofta handlar biografier om kända personer. Det som händer i boken ska också ha hänt på riktigt. En självbiografi är en bok där författaren skriver om sitt eget liv. Det finns många lättlästa biografier, till exempel Anne Frank av Marianne Hofnagel, Alfred Nobel, den olycklige uppfinnaren av Bengt Fredriksson, Jag är Zlatan av David Lagerkrantz, självbiografin Jag var precis som du av Negra Efendic, Malala Yousafzai av Matt Doden och Nelson Mandela av Frances Ridley. På biblioteket hittar du många fler biografier och självbiografier, både lättlästa och vanliga böcker.